Ja, då är ni precis som jag välkomna till den elfte timmen. Det är ju den här tiden på kvällen då vi sammanfattar dagen som vanligt. Och jag vet inte vad vi ska säga om idag. Jag har inte hänt något särskilt för det direkt. Jag har ju varit ledig idag så att jag åkte ner till stan. Tog cykeln och åkte ner till stan. Parkerar cykeln på torget som vanligt är och knallar iväg och så träffar jag han Obelix, ni vet, Asterix polare. Han kom fram där och började sarga och jag vet inte vad han ville egentligen, men jag sa till honom det att fan, lägg av, du är ju bara en seriefigur, jag är på riktigt. Då blev han vansinnig och började slänga vildsvin och bautastenar och sånt i huvudet på mig, så att fick jag kuta i därifrån sådär som en nigerian sprang jag och hämtade cykeln och åkte hem igen, men då hade de ju murat igen entrén till huset där, så att jag kom ju inte in. Jag fick ju åka ner till Truck och Krantjänst och låna en kranbil av dem, så jag fick ju klättra in genom fönstret och ja, det var rätt bökigt, men nu är jag ju hemma som ni ser, så att det löste sig. God natt.